Det känns ju jätteroligt att vi får komma hit och berätta om Digitala Västerbotten, som är ett projekt som Region Västerbotten driver med alla kommuner och landstinget i Västerbotten och Örnsköldsviks kommun. Innan vi går in på själva projektet så hade vi tänkt berätta, ska se. Vi lägger bort tekniken, den digitala, och kör. Hade vi tänkt berätta lite grann om bara digitalisering i allmänhet. Vad som händer inom det området och det berör det här. Det är väldigt intressant att se att programmet här på Mötesplats Lycksele nästan genomsyras av digitalisering. Och det händer väldigt mycket inom det området nu. Nästan alla sammanhang pratar om digitalisering. Och från att ha varit någon slags vertikala krafter man använder i olika sammanhang i vissa delar i en verksamhet för en beräkning eller allting, så vrids det och blir vertikalt. Nästan allting i ett företag eller organisation berörs av digitaliseringen. Och vi stöter ju på det väldigt ofta i vår vardag. Och digitalisering handlar ju om förändring egentligen. Att förändra något man gör med hjälp av ny teknik. Och förändring hamnar ju oftast om att våga ta steget. Och alla vill ju ha förändring. Jag tror inte det är någon här inne som inte vill ha förändring. Men det är väldigt få som vill förändras. Och det är ju en jättestor utmaning att få ihop. Det ni ser här bakom några exempel på sådana jättestora digitala satsningar som har lyckats i världen. Och faktiskt vänt på hela sektorer. Uber är ju där man beställer taxi. Och delar på taxikostnaden ni känner till. Det är de som levererar flest taxiresor i världen idag. Facebook har 1,6 miljarder användare. Det är hälften av alla som är på internet. Finns där. De är världens största innehållsleverantör. Fast de äger ingenting av det innehåll de har. Det väger vi som användare tillsammans. Också helt nytt om du jämför med andra. Alibaba, som är den största e-handelsaktören i världen, har inte heller ens ett eget lager. Utan har det hos andra och säljer. Och så här fortsätter det. Airbnb förmedlar rum. Och när jag var i Stockholm sist såg jag att det nya Scandic-hotellet man ser när man kommer till Stockholm nu var färdigbyggt efter ett år. Så tänkte jag, undrar hur många rum det ryms i det där och vad det kostar det där gigantiska huset. Säg att det är två nya hotellrum. Jämför man den kostnaden och investeringen med vad Airbnb behöver för att öka sitt erbjudande med 200 rum, så kostar de ingenting. Och då förstår man lite grann vars de här affärsmodellerna driver. Nu kan ju det här låta jättepositivt, sådana här exempel. Och så hoppas man, jag tänker, varför inte något sånt här kommer från Västerbotten? Jo, vi har några som nästan är där. Men det finns också lite moln på himlen, även om vi oftast vill att det ska vara soligt som idag. Det här är en rapport som kom för 2 veckor sedan från Boston Consulting Group. Där man har gjort en analys över hela Europa. Hur ser det ut i olika länder? Vars befinner sig och vad gör man? Och när man läser och tolkar den så dyker det upp såna här rubriker om Sverige. Att Sverige är slut, att det går ut för. Och konstaterar, vad beror det här på? Och analysera. Och det är faktiskt så att Sverige har under de sista 3-4 åren rasat i varenda sån här ranking man gör länder emellan. Från att ha legat i toppen. Och nederst där beskrev man att borta är hem-PC-reformen, färskt fibernät och en digital skattemyndighet. Det var de stora grejerna som satte fart på det i Sverige. Men sen har det inte hänt så mycket på nationell nivå. Vi har fortfarande ingen e-legitimation till exempel i Sverige som alla medborgare kan använda. Och då kan man ju fundera på hur det ser ut i vår sektor. Och då har man också gjort en sammanställning. Och så här ser det ut i offentlig sektor. Det är både europeiska och globala mätningar. Det är 3 olika sådana som är plottade här. Och jag ska inte gå in på någonting. Men sen storhetstiden, om man kan kalla det för det, som låg för Sverige någonstans mellan 2006 fram till 2008. Och det var då vi var färdiga med de första fiberdelarna. Det var då vi hade gjort hem-PC. Det var då vi hade fått igång skatteverk, arbetsförmedling och de första. Så har det faktiskt bara gått ut för. Och det som är tråkigt som inte syns i de här bilderna, att i de här rapporterna, från att ha varit 2, 3 i de flesta fall, så är man på väg ner mot 25, 26. Plats 25, 26.
när vi närmar oss 2020. Och då kan man ju fundera lite grann på vad är det som är bra. Man ska ju inte titta på vad som är dåligt, där visar ju helheten. Där Sverige lyfter är liksom outstanding. Det är för det första när det gäller bredband, infrastrukturen i botten. Det man lyfter fram i alla rapporter. Den andra delen är faktiskt högst upp. Det finns inget land i världen som har mer aktiva användare, invånare, människor som är så duktiga och nyfikna på att använda nya tjänster. Men det är någonting däremellan, mellan bredbandet som förmedlar allting och upp till människorna, som det behövs göras lite åtgärder. Och tittar man då på den här sista delen, så har man nu en SIFO-undersökning som Lars ska nämna några ord om. Tittat på vad man har för förväntningar. Den är lite svår att läsa. Ni kommer ju få ut de här bilderna, så ni har ju möjlighet att titta på den närmare. Men det är just vad Magnus sa, så visar den här bilden ganska tydligt åt var vi ligger. De svenska medborgarna är positivt inställda till digitaliseringen. Framförallt inom vården och omsorgen. Och till att kommunerna och landstingen och offentliga Sverige tillhandahåller digitala tjänster. Det som då tydligt väger, och det ser vi ju på högra sidan nästan längst ner till, är ju att bara 2 av 10 svenskar tycker att offentliga Sverige lever upp till de här förväntningarna. Och det är just där då, om vi nu ska komma in på projektet Digitala Västerbotten, det är just där som vi har möjlighet och ska agera med hjälp av det projektet. Och man kan väl säga där att när vi tittade på det här, så har vi ju lite grann i Västerbotten gått och försökt ta några steg från bredbandet och fram dit vi är idag. Vi byggde ju upp bredbandsnäten i Västerbotten genom IT Västerbotten. För några år sedan så drev vi ett projekt som heter E-Västerbotten. Då ville vi liksom, om man ska använda näringslivets termer, kapitalisera på nätet. Vi jobbade jättemycket med e-tjänster och appar och sånt. Vad vi upptäckte där, det var att det också för oss fattades någonting däremellan. Skulle vi kunna leverera effektiva, bra tjänster, så bör vi tvungna jobba med allt däremellan. Vi var tvungna att jobba med vad har man för information om socialtjänsten. Hur kan man dela ut den? Hur får vi ut den? Och så vidare, få en förståelse. Det lärde vi oss under den tiden och det tog vi med oss. Det och utgångspunkterna i den regionala digitala agendan tog vi med oss in när vi formade projektet Digitala Västerbotten. Vad går då Digitala Västerbotten ut på? Jo, projektets mål är ganska enkelt, kan tyckas. Vi ska öka antalet e-tjänster helt enkelt i regionen. Det är det som är målen och det vi mäts i projektet. Det är som sagt var 3 år. Vi är 18 stycken organisationer och vi kommer att omsätta drygt 12 miljoner i projektet. Varav som tidigare sagt att ERUF är med och medfinansierar hälften. Vad innehåller då projektet? Jag har lagt upp lite pusselbitar. Det är pusselbitar som ska komma på plats. Och det är framförallt 6 stycken fokusområden som är plockat upp, och de här är ju hämtade då från de politiska dokument, styrdokumenten vi har från RUSen och ner till regionala digitala agendan. Och de säger väl egentligen inte så mycket. E-förvaltning är ju det egentligen vad man kallar mer IT-frågorna. Det är där vi kommer att titta på de här gemensamma förutsättningarna rent tekniskt för att kunna samarbeta. E-lärande och e-hälsa följer ju med som 2 stora fokusområden. Den ligger ju som fokusområden i den regionala digitala agendan också. E-tjänster är ju naturligtvis där vi kommer att jobba gemensamt för att kunna plocka fram kvalitativa bra e-tjänster som medborgarna efterfrågar och använder. Det är ju framförallt viktigt att de används också. Digital kompetens har ju dykt upp och har blivit mycket diskussioner på nationell nivå också. Och där tittar man ju på, i begreppet så menar man ju att digital kompetens är ju beroende på i vilken position och vilket uppdrag man har. Det skiljer sig ju från er som politiker ner till den som jobbar handfast i verksamheterna, vad den digitala kompetensen innebär. Till det här så är det ju naturligtvis en massa små, mindre pusselbitar som ska pusslas ihop. Vi har e-arkivfrågor, vi har informationssäkerhetsfrågor som också är aktuella nu. Vi ser ju hur sårbara vi kan vara med hjälp av den digitala tekniken är. Så det gäller ju verkligen att
arbetar just med de frågorna. Och sen jobbar vi med samsyn vad det gäller förvaltningsfrågor, och vi strävar ju naturligtvis att kunna dela så mycket funktioner och resurser som mycket som möjligt. För att få ihop det här pusslet så gäller ju samverkan, och samverkan är ju viktig, och speciellt blir den ju utmanande nu när vi går mot en stor region också. För det öppnar ju upp ytan också att kunna samverka med andra och andra parter också. Och där är det ju framförallt viktigt på vilket sätt kan vi samverka. Vi har ju lagar och regler som styr det här. Nu har vi fått en ny IT-minister som har lovat att titta över juridiken här, eftersom det är en hämsko, och det har pekats på i många fall att det här, den nuvarande lagstiftningen vi har, är en hämsko för den digitala utvecklingen. Nästa bild har jag snott nästan allt ifrån. Anders Hellgren träffar jag som är kommunikationschef i Malmö. Och han hade ritat upp den här bilden. Jag har lagt till pusselbitarna med den symboliken. Ska vi få det här att sitta ihop, så är det faktiskt så att vi måste titta på den traditionella verksamhetsutvecklingen som alla bedriver och få in digitaliseringen i den processen. Ska man verksamhetsutveckla så kommer man att behöva digitalisera också. Ska man digitalisera så måste man verksamhetsutveckla också. Det här sitter ihop, och det här händer ute i verksamheterna. Det är inte IT-enheterna som hanterar det här. Vi vill göra lite reklam för, vi har en workshop den 15 juni för ni som är intresserade. Information kommer vi lägga upp på samarbeta, så ni har möjlighet att anmäla. Ni är väldigt välkommen dit. Då inbjudan där är de som nu är engagerade i projektet, och då kommer det framförallt att diskuteras just det här med digital kompetens, de bitarna. Programmet kommer att ligga på samverkan som sagt var. Ja, Magnus, har vi något mer att tillägga? Nej, jag tror inte det. Jag tror att du fick med dig allt, och att vi nog ganska precis håller vårt tidslott här.